Hej! Hej Christian! Välkommen till Topdogs lilla intervjuserie om SEO men också om internet och e-handel. Svårt att separera de där tre. Det hänger väldigt mycket ihop. Vi ska prata lite om e-handelns utmaningar de kommande 12, 18, 24 månaderna i Sverige och Skandinavien. Jag såg en video på dig på LinkedIn där jag spontant i kommentarerna frågade om du ville göra en video med mig. För jag tyckte att det var en så bra video. Tack. Dels så är du ju snygg på kameran, det kan vi konstatera. Men det var också en väldigt intressant video. Så att jag ville försöka göra en repris på en intressant video. Och vi har pratat lite om e-handelns utmaningar i Skandinavien idag. Och en av dessa utmaningar handlar om talang. Alla affärer är people business. Ja. Så gäller även e-handel, även om den tekniska faktorn är större än kanske inom andra branscher. Ja. Hur ser du på talangtillförsel inom e-handel i framtiden? För du har ändå jobbat med problemet att hitta individer och talanger. Jag ser ju att det handlar om att ha rätt personer för att lyckas inom alla businesses. Och det jag ser inom e-handel är att det finns en marknad som fortfarande växer väldigt bra. Och där finns mycket kapital till den här marknaden också. Och, men det där inne finns, där finns inte många bra människor. Och det där händer väldigt ofta, det är om en person blir väldigt bra, lad os säga, på SEO, så begynder den här personen att jobba med gamblingbolagen, eller begynder att jobba med flygbolagen, eller med bankerna. Och det gör folk, de stannar inte kvar. Och det jag liksom tror man ska göra, man ska titta lite på de här lite äldre traditionella bolag som Unilever, Procter & Gamble, Danske Bank, Nordea, hur de liksom har gjort för att bygga upp deras anställda. Jag tror det är nästa resa i e-handel, man begynder att bygga upp sina människor istället för bara att ta in anställda. Det är det jag tror det kommer att hända, det är det jag tror det behövs hända i den här branschen för att kunna tillträcka rätt talent och hålla kvar talentet i lång tid. Vi berörde också att lite mindre företag har faktiskt svårt att attrahera den här talangen. Om du har gått på Handels eller på Stockholms universitet eller KTH, så väljer man inte en e-handlare som omsätter 10 miljoner kronor där det finns risk för att du måste gå ut på laget och packa. För det var inte så du tänkte på din karriär. Har du någon tips eller synvinkel på hur man hanterar de problemen som e-handlare? Jag tror det är väldigt svårt. Jag tror det är väldigt svårt att lösa det problemet. Jag tror att om man vill göra det måste du gå ihop med andra e-handlare och kunna erbjuda något tillsammans. Jag tror det är väldigt svårt för små e-handlare att kunna tillträcka talent från de bästa skolorna. Det tror jag det är Google, se hur Google gör det här. Det är så man måste göra det. Och det finns det ingen ekonomi till att göra i ett litet e-handelsbolag. Så tror jag har ändå någon bra idé till hur jag liksom ska göra det. Der finns en möjlighet, det är att ge jättemycket ansvar från dag 1 till en nyutbildad person och säga att du är ansvarig för marknadsföringen i det bolaget från dag 1. Men ofta så behöver personen ju lära sig lite efter de kommer ut från utbildning. Så jag tror att det är en jätteproblemställning om inte man har en viss storlek eller går ihop med andra. Så svaret är egentligen man kan liksom inte bara nöja sig med att växa från 4 till 6 miljoner. För nej, kan inte, du måste ha en annan storlek. Du måste ha en annan storlek för att kunna tillträcka folk i det här. Och det kan se 100 miljoner heller inte nog till att kunna tillträcka de bästa. Så har du en annan grej. Det där händer just nu, det är många e-handelsutbildningar på gång. Men det är inte ökonomer, det är inte civilekonomer, det är inte ingenjörer. Det är på ett lite lägre nivå, och det är inte något fel det, men och det är jättebra. Och jag tror jag heller inte så att du ska ha en utbildning för att vara duktig på något. Intressen är mycket viktigare, men jag säger bara att om du tillträcker dem som vanligtvis tar in i McKinsey eller till Google eller till Facebook, jamen, så måste du kunna erbjuda något annat än ett bolag der omsætter 10 miljoner i omsætning. Och du ska packa på lagret. En svår utmaning att lösa för många. Ja. Vi pratar också mycket om branding här idag när vi käkar frukost tillsammans. Ja. Jag och även du tror jag möter mycket det här
the last click. Vad händer på sista klicket och så ska det vara Precis. avslut och det är den enda lönsamma marknadsföringen som finns. Och det är såklart, är man kanske inte så stor så måste man hålla i kostnaderna, man måste fokusera på detta. Men jag har haft förmånen att jobba med stora varumärken flera gånger och du också. Och vi ser ju effekterna i Google och på sista klicket och på konvertering hela vägen kring det här med branding. Ändå tycker jag inte att det pratas tillräckligt om detta inom e-handel. Nej. Jag vet att du har direkta erfarenheter som du gärna får dela. Ja, alltså jag kan säga att vi kan ta den fra starten, så tycker jag precis som dig att branding, det är fuldstændig underskattet i den här e-handelsvärlden här. Men branding behøver heller inte vara dyra tv-reklamer. Branding kan vara mycket annat. Och det som jag ser mindre e-handlare lyckas med när det kommer till branding, det är mer sådan PR och gorilla-style branding, som virkelig fungerer. Og man kan jo tage, der er jo både Rodiger og Pryler, der lykkes veldig bra med PR, men der er også Cool Stuff, som kører ekstremt mye på med PR, og lykkes på det sæt at bygge op branding uden at spendere millioner på det. Jeg tror bare, det er et vigtigt aspekt at tænke ind i, og jeg ser bare vældig mange relativt store e-handlere, som altså tænker på, at branding er med til at reducere din markedsføringskostnader, eller det kan være med til at reducere din markedsføringsomkostninger. Vi sætter også, vi er både sådan vældig fokuseret på cifre på kliks egentlig. Men det branding gør, det er jo, at det øger din værdien af de kliks, der kommer til din side ganske enkelt, og det er ligesom et must. Det er så jeg ser det. Så du tror att, eller vi hoppas, och jag hoppas att e-handlarna jobbar mer med branding framöver? Ja, og jeg tror det er ganske simpelt. Jeg tror man vældig snart kan fixe the basic stuff, når det kommer til branding. Det er bare, at man siger, hvem er min målgruppe, hvem er det jeg vil ud til, hvad er det jeg kommunikerer ud til dem. Men det er også, at man bare fikser the basic stuff. Har vi et logo i høj opløsning, som folk kan lade net. Det er en vældig liten grej, men der findes, du kan gøre en checkliste på 7 punkter her. Hvad er det, vi behøver at gøre på branding-grejen? Har vi en footer i vores e-mail? Det er små grejer, du kommer vældig langt med. Finns det en bild på ägaren? Ja, præcis. Findes der den her om os-historie på hjemmesideren? Hvornår grundede vi bolaget? Hvorfor gjorde vi det? Hvad er det, vi vil opnå? Altså, der findes vældig mye små grejer, man kan gøre. Jeg er nogen ekspert på branding, jeg ser bare, det forvåner mig, at der er endnu flere, der ligesom gør det udentligt. Fordi det koster endnu mye penge at gøre det basic vældig bra, og så når du så kommer til at gøre video og film og tv-reklamer, så selvklart bliver det lidt dyre, men det skal man skal bare se på sit Google-budget, titte på, hvor mye penge man spenderer på SEO, hvor mye penge man spenderer på AdWords, og så se, okay, spenderer vi 10% af det på branding, og det tror jeg langt de fleste e-handlere, det gør de inte. Nej. Sen handlar det också om att om man är en liten e-handlare så har man faktiskt en fördel gentemot de stora också. Man kan vara personlig. Sport och More är aldrig personliga. Outnorth är aldrig personliga. Men är du liten och själv äger och driver bolaget så kan man vara personlig i sin kommunikation, i sin visuella kommunikation med ord. Och många människor vill handla av en individ, inte av ett företag. Precis. Och individer är oftast intressantare att prata om än företag också. Titta på Partykongerne til eksempel. Det er så et eksempel, som jeg tykker just nu lykkes vældig bra i sin PR-biten her, men også det der med personlige historien bakom. Ja. Det er bare et eksempel. Og det er jo lidt om bolag, som tager attention fra de store bolagene. Precis. På et simpelt sæt. När vi ändå är inne på att prata små och stora e-handlare. Det finns ju lite olika trender. En trend har ju varit att man ska växa väldigt mycket och bli väldigt stor av ekonomiska skäl. Man behöver mer enheter att slå ut sina fasta kostnader på. Och jag vet att du sitter på en del åsikter eller insikter beroende på hur man ser på det just kring small versus big. För det finns ju också väldigt mycket så här exempelvis negativ kritik mot Zalando för att de aldrig varit lönsamma. Nu har de ändrat på det nyligen, men under liksom 18 månader fick de väldigt mycket kritik och att det liksom var varmluft. Nu har det visat sig att det inte är så. Så jag tror att du kan nyansera det här small versus big ganska mycket. Jeg tykker, det er en vældig interessant rejse, Zalando har gjort. Det er, om jeg har alle pengene i verden, så jeg gerne gjort samme rejse. Det er sygt imponerende. Og det er the right way to do it. Om du har råd til at køre det racet.
Og det er den her fråga, der er størst og bedst. Og det er en stor bit, der er e-handel, det er, at den, der er størst, vinder. Being number one i det, du gør, det er en competitive advantage at være størst. Og det har været den her trend inden svensk e-handel specielt, at man måste vækster for all cost. Det er okay at gøre jättestore forluster på 100 millioner, bare om du vækster. Og det er jo det, Zalando har gjort. Zalando har vist vækkeren for det her. Men man skal bare huske, at Zalando har spenderet en del mere end 100 millioner på at komme hit. Og man endnu har råd til at spendere typ milliarder, så bliver det en vældig, vældig, vældig lang rejse, inden du når den størlæg, hvor du ligesom kan slå Zalando. Og det tror jeg bliver... Jeg tror den strategi, der hedder, nu skal vi ud og vækste, og vi skal blive større Zalando, den tror jeg bliver vældig, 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 vældig dyr. Og det er derfor, jeg ser en ændring inden svensk e-handel, der er hent her de sidste år, kan se, at mye fokus er gået fra fokus på vækst at all cost, til at være lidt mere fokus på, at vi skal være dygtigere på det, vi gør. Vi skal være lønsomme, og vi skal have en competitive advantage. Og så langt du har en competitive advantage, vil jeg være størst. Men der findes andre biter, du kan være bedst på. Du kan være bedst inden dine målgrupper. Du kan være bedre på at sælge sko på nettet end Zalando. Det kan du. Og jeg ved et eksempel af Footway, jeg ved det rigtigt, men det er jo et eksempel på nogen, der siger, okay, men vi skal bare sælge sko, og kan se, at de kan være mindre end Zalando, men fortfarande konkurrere med Zalando. Vi gør det her. Jeg ved det er en fråga, men jeg siger bare, at om du tager din niche og vinder i din niche, så kan det jo bra nok. Det kan også være, at du har en anden competitive advantage, at du netop er svensk, og du derfor har snap leverance inden Sverige, og Zalando har de her 6 dages leveranstid. Det kan være, det er det, der bliver din competitive advantage, men du må have en competitive advantage, så jeg siger, at fokus går fra vækst over mod en competitive advantage. Men du tycker också, som jag förstår det, att det är fullt möjligt att vara liten och ha liksom ett, vad man kallar i Sverige, ett levebrödsföretag. Du omsätter 10 miljoner och tjänar en. Ja, precis. Du ser att det finns plats för sådana också. Ja, och der finns ju massor af små e-handelsbolag derude, der faktisk kører med lønsomhed og tjener penge. Og det, som jeg tykker, grunden til, at de lykkes med at søge som det er fordi de gør noget bedre end Amazon, Zalando og Cleo Group eller alle de store ligesom. Ja, de har en faktor som stikker ud. De har en eller to eller tre faktorer, men de har noget, hvor de enten kender leverandørerne bedre, kan skaffe bedre deals ind, er snapper på at skaffe grejerne inden om det her segment. Kanskje det er fiskegrejer, som du sælger på nettet, og du bare ved præcis, hvad der kommer op inden om fiske her i Norden til næste år, og du kan få de grejer ind i din shop snapper end konkurrenten. Det kan være det er leverandørenbitteren, det kan være det på markedsføringsbitteren, det kan være det kommunikationsbitteren, hvor du kan lykkes med det her. Sen hade vi ett sista ämne som det kanske inte pratas om så mycket. I alla fall vill ingen prata med mig om det när jag twittrar om det. Så att det kanske bara du och jag som tänker på det. Jag är övertygad att vi är mitt inne i en techbubbla. Jag har upplevt dem innan och jag ser alla symptomen. Och är vi inne i en techbubbla, då är det troligt att vi har någon typ av e-handelsbubbla också. Den behöver inte vara lika stor som techbubblan, men den finns. Vad är din åsikt? Jeg tror, jeg tror samme grej. Jeg tror, vi står i en tech-bubler just nu. Jeg tror, at økonomien går i høj- og lavkonjunktur. Det går vældig, vældig bra nu i Sverige. Det har gjort vældig, vældig mange år. Og det er ligesom en fråga om, når kommer den her bublen og prikker ligesom. Så det jeg tror jeg så ingen af den triggeren om. Frågan er, hvor kommer det at påvirke e-handel? Det er jo det, der er interessant fra mit perspektiv. Og det, som jeg tror, der kommer hen, er, at e-handel har en vis fordel mod tech, om den bubbel, der springer. Fordi nu, du sagde, at tech er vigtig i e-handel, og det er vigtigt i e-handel. Men jeg tror, at tech er mindre del af e-handel, end det er et tech-bolag. Fordi, som jeg ser e-handel, så er e-handel mere retail. Det er 95% pure retail. Altså, det handler om at købe og sælge varer. Og tech-bitteren, jeg tror ikke, tech er højere i et e-handelsbolag, end som det er i ICA. Jeg tror, ICA har mye mere end tech, så jeg tror ikke, at tech som sådan påvirker e-handel så hårdt. Men det, som jeg tror, der kommer hen med e-handelsbranchen, om det hænder, fordi det er samme grej i e-handel, der er nogle ekstreme højere vurderinger på e-handelsbolag, det er, at jeg tror, det kommer, at til nu har der været den her pumper ind penge,
Og det jeg tror, der kommer hen, og det gør en skæld, om du er lønsom eller ikke lønsom, men skælden er så stor. Det er vigtigt, om du vækster, ligesom. Og det jeg tror, der kommer at ske, om der kommer en brist på kapital, som jeg tror, der kommer hen, så tror jeg, at ulønsomme e-handelsbolag kommer at synke i hverdagen vældig snabbt. Men jeg tror, at de bolag, som er lønsomme inden e-handel, jeg tror, de kommer at fortsætte, og det er fordi, det er retail, det er fysiske produkter, du faktisk sælger. Så du kommer fortfarande til at have en samme... Jeg tror ikke, at forsäljningen kommer ikke til at gå ned, fordi der kan ske en tech-buble. Det tror jeg ikke kommer at påvirke forsäljningen så stort. Men det, der kommer at påvirke, det er... Värderingen. Det er vurderingerne på de her bolagene. Og det kommer til at sætte et krav til, jamen er de lønsomme, jamen, så bliver det en ganske basic old time. Jamen, i stedet for at titte på times sales, så titter man på, hvad er vinsten i de her bolag.